Det mesta av materialet som ska bort nu när vi har gjort insidan, det är ju här i nederkant. Så att jag börjar hugga där. Och då har jag fortfarande yxan lågt så att den går i huggkubben. Och så börjar jag hugga av hörnen så här. Istället för att ta allt på en gång så tar man och hugger som facetter längs med så här. Då har man en bra metod att hugga på. Och botten, den börjar ju här nu, så jag kan hugga ungefär upp hit. Äsch. Ibland kan det vara bra att lägga kroppstyngden på så att man får lite stadigare när man hugger. Så här. Och sen försöker jag följa insidan så att insidan och utsidan följs åt. Sen är det svårt att veta hur mycket man ska hugga bort egentligen, men man har ju uttrycket tonträ, och när man får liksom en ton i träbiten, då har man fått bort ganska så mycket material så att man känner att det sjunger lite när man hugger. Nej, jag har lite kvar att ta. Så jag får fortsätta hugga. Ja, nu börjar jag bli klar med det här tråget, grovhuggningen så att säga. Jag har fått ner materialet en bit här och så att det blir lite lätthet i det och så där. Den här huggkubben är inget bra för yxan, för att den har stått här vid sjön och samlat på sig damm och skräp. Så att yxan blir dålig, vilket syns på ytan, att det blir streck och ränder i ytan. Och det blir också svårare att hugga med yxan, så att en ren huggkubbe ska man ha. En för ändamålet avsedd ren och fin huggkubbe som man håller i ordning. Så, det var det. Nej, lite till ska jag ta här allt. Så där. Nu innan vi lägger den här på tork och avslutar grovarbetet, så ska vi jobba lite med den här trågskavaren. Och det här är ett väldigt roligt verktyg, för att det är ju så att man kan sitta så här och behöver inte spänna fast tråget eller ämnet, utan man kan sitta och jobba med det så här i knät. Och det jag ska göra nu, det är att jämna till botten lite här så att man har lite ännu mera gratis då sen när man ska renskära det när det är torrt. Att då blir det ju lätt lite hårdare och svårare att jobba i. Nu jämnar jag mest till lite på insidan här, för att där känner jag att det är lite, att jag tog lite för lite med käckelyxan. Det ska ju vara jämn och bra tjocklek på tråget när man torkar det. Och om den här stora trågskavaren inte kommer åt, då kan man ha en lite mindre.
och skära just här i den här branta delen av tråget. Den här stora tar ju bättre i lite flackare områden och då får man även plats med ett stort skaft. Det här lilla skaftet tar ju bra i såna här branta områden. Men i princip så behöver man kanske bara en enda trågskavare till en sån här liten då, till ett tråg så här. Och det är ju roligt att kunna använda ett verktyg så. Det var kanske lite mer så man jobbade, om vi säger, när man gjorde de här allmogeföremålen, än att man hade stora uppsättningar av verktyg, specialanpassade då, utan man hade kanske mer såna här allround-verktyg. Ett som man kunde använda till lite av varje. Man kan ju anpassa vart man skär då, för äggen är planare på mitt på än på sidorna, och då kan man skära olika rundningar med olika delar av äggen så att säga. Och det kan vara läge att skära rent lite så här, så man inte behöver jobba så hårt sen när det är torrt trä. För nu är det väldigt lätt skuret, det här färska träet. Men mer än så här behöver det ju inte vara. Slätare än så här behöver det kanske inte vara. Ta lite med det här också. Sen kommer ju tråget att slå sig lite också när det torkar, så att till exempel ovansidan och botten, det kommer jag att vänta med tills och justerar och när det är helt torrt.